Jag tror inte jag vill prata så mycket om hur jag var när jag var liten. Det känns inte som att det är något som jag vill prata i tv om. Nej, det vill jag inte prata om riktigt. Nej, men vi hoppar över dem. Men den är inte heller så bra. Inte den heller? Nej. Det vill jag verkligen att du ska ta bort. Det får du inte ha med i alla fall. Därför tycker jag inte du ska ha med det här heller. Är det en guldbagge här i bakgrunden? Jag tror inte att det är något som jag vill säga i tv. Den tar vi också bort. Nej, men... Nej, men det är jag vill prata om det. Nej, det får du inte göra. Nej, vi är inte får prata, men jag svarar inte. Det finns en anledning till att Lukas Moodysson inte ger tv-intervjuer. Han föredrar ett stilla liv med hustru och tre barn i en lägenhet i Malmö. Men hans filmer låter ju höra desto mer om sig. Varför måste vi bo i fucking jävla Åmål? Med fucking Åmål 1998 och sen Tillsammans och Lilja Forever så är han en av filmvärldens intressantaste unga regissörer. I 35 års ålder har han fått fler guldbaggar än självaste Ingmar Bergman. Ett hål i mitt hjärta heter Lukas Moodyssons nya film. En mörk och klaustrofobisk historia om fyra trasiga människor. Filmen är början på ett nytt kapitel i Lukas Moodyssons liv som filmregissör. Det känns som att jag har gjort den första filmen som jag tycker är bra. Vad var det för fel på fucking Åmål? Nej, det är ingen fel på det, men det känns som att det här är första gången jag gör en film som är som min film. På vilket sätt var inte de andra dina filmer då? Nej, men de kändes som mina filmer, fast de kändes som att jag övade mig. Och att nu har jag lärt mig hur man gör. Du skriver en pamflett kring den nya filmen Ett hål i mitt hjärta. Någonting så här att du har förändrat dig efter Lilja Forever och dokumentärfilmen Terrorister som du gjorde också tillsammans med Stefan Jarl. På vilket sätt menar du att du har förändrats? Jag vet inte om det finns något enkelt svar på det, men jag tror att vad det gäller film så tror jag att jag känner att jag inte längre längtar efter att göra filmer som på något sätt enar publiken och som liksom som når där publiken kan nå någon slags samförstånd kring någonting. Varför då? Varför vill du inte det? Därför att jag tror att de flesta sådana samförstånd är väldigt falska. Liksom, och jag känner inte heller att det, liksom, att det är det som världen behöver idag, att man ska få samförstånd. Jag tror att det är väldigt viktigt att världen idag... Och då pratar jag inte om våldsamma polariseringar, alltså i bemärkelsen att det måste till blodspillan. Men jag tror att det är väldigt viktigt med polarisering i världen idag. Jag tror inte på att man ska liksom ena människor just nu. Men samförstånd, jag tycker inte nödvändigtvis att man behöver uppleva att till exempel fucking Åmål. Jag menar, jag tror att det var så att väldigt många i publiken kände på något sätt en gemenskap. Eller man kände igen sig som människa. Det träffade någonting djupt mänskligt. Jag vet till exempel att tjejer och killar som gick och såg den som satt kanske i den situationen som Magnus är i den filmen, där vi ser väldigt ensamma, kände sig ännu ensamma när de satt i en salong och såg människor sitta och jubla och vara glada över en film som på något sätt liksom hyllade någonting som de visste att de i verkligheten inte skulle få del av. Alltså jag åkte i taxi en gång med en kille som sa att han tyckte att det var skitbra fast han tyckte att det var rätt äckligt med bögar. Och då tyckte jag att det var rätt charmigt sagt, för då tänkte jag att du hade ändå nått honom på något sätt, fast nu tycker jag att det bara var dumt sagt. För att han tyckte att den var kul ändå, för att de var så fulla i den filmen och att de var precis som, det var precis som på hans tonårstid. Men jag förstår inte varför jag skulle göra en film som han skulle tycka om. Lång och vital, ört och vitamintablett, massa el. Men Alvedon då? Nej, lägg av, det händer ingenting. Jo. Nej. Men jag vill knarka! Men Elin, det händer ingenting. Jo. Nej. Jo. Nej, det gör det inte. Jo. Nej. Min förhoppning är att mina filmer ska vara klokare och sannare än vad jag själv är. Eller inte sannare kanske, men klokare i alla fall. Att de ska uttrycka någonting som jag själv inte kan uttrycka på något annat sätt. Det finns ju en sån här... bild av regissören som demonen och... den som bestämmer allting. Men hur ser din bild av regisserandet ut? Men det är väl olika. När jag är som bäst så släpper jag tyglarna väldigt mycket. I den här filmen så har jag ibland släppt dem oerhört mycket. Och hur blir resultatet då tycker du?
Nej, ibland blir det fullständigt rappakalja, fast ibland blir det fantastiskt. Det är många scener som jag har regisserat, eller som jag inte har regisserat, utan som jag har bara satt på en kamera och sen har gått därifrån och gått in i ett annat rum och satt mig och gjort någonting annat. Eller gått ut och cyklat. Den handlar alltså om en amatörporrfilmsinspelning, eller det är några människor som är inne i en lägenhet och där pågår en någon slags porrfilm. Varför har du så ofta det temat med utsatta unga människor? Kanske för att jag är intresserad av de platser i världen där kedjorna liksom brister. Alltså den svagaste länken, och ofta är barn och unga människor som liksom är de i den bemärkelsen svagaste länkarna. Men snälla, stanna här. Du behöver inte köra ända fram. Det är klart jag kör ända fram. Snygg bil ni åkte med. Eva! Hallå! Vem var det som körde? Var din där farsa? Jag tyckte det var väldigt tråkigt i skolan. Är du döv också? Jag tror att jag, utan att kunna sätta ord på det då, så tror jag att jag väldigt instinktivt kände den där känslan av just att skolan är väldigt mycket en institution som går ut på att placera barn i olika fållor. Killar åt ett håll, tjejer åt ett håll. De som har hjärna på ett ställe, de som är bra på fotboll på ett ställe. Alltså man liksom delar upp på att liksom killarna ska ha byxor och tjejerna ska ha kjol. Jag önskar att jag mycket mer hade kjol. Det är inte bara tjejer och kvinnor som blir drabbade av att det är liksom ett ganska patriarkaliskt samhälle. Utan det är väldigt mycket män som blir drabbade av det. För att man liksom, som man förväntas bete sig på ett otroligt fånigt sätt. Jag tycker du pekar på vissa saker som gör att man verkligen hatar män. Lilja Forever. Ja, jag är rätt glad att jag är man av det skäl. Därför att om jag var kvinna så tror jag att jag skulle vara alltså fullständig manshatare. Men du har ju verkligen koncentrerat på de här liksom värsta avarterna av män som begår övergrepp. Jag tror inte det är avart, jag tror att det är väldigt utbrett. Jag tror att det liksom är väldigt... Ja, men du har i alla fall tagit upp vissa av de liksom mest extrema formerna. Alltså jag tror inte det är extrema former, det är det jag menar. Mm. Som till exempel en tjej som jag har haft, inte personlig kontakt med, men via något projekt som vi har varit inblandade i. En tjej som är 14 år, som kom från Vitryssland och som såldes till Ryssland för att betjäna en hel arbetsplats med byggnadsarbetare. Och då måste man ju ändå ställa sig frågan, är det för att de här byggnadsarbetarna allihop av någon slags etniskt skäl är vidriga människor, och eftersom jag inte tror på rasbiologi så tror jag inte att det är därför. Är det för att de är... Vad är skälet till att de är vidriga allihop? Och skulle det samma kunna uppstå med på en svensk byggarbetsplats? Och skulle du kunna delta i något sånt? Den jag är nu skulle inte kunna göra. Nej. Men den jag var när jag föddes... Om man hade tagit det lilla spädbarn som föddes 1969 och kastat in honom i något helt annat och kastat ut honom i världen, så är absolut självklart. Så vad är det som har räddat dig så att säga undan? Det är en massa olika saker. Tur, tror jag. Du tror mycket på tur? Nej, men det tror jag man måste göra. Tyvärr. Jag tror inte på tur. Men jag tror på att man måste, bara det faktum att vi sitter här och har ätit lunch är tur. Därför att de flesta människor idag kanske är hungriga. Jag vet inte om det är skicklighet att vi har fått lunch i oss. Jag tycker inte att det känns som att jag har varit så skicklig idag. Så jag tror att det är nog väldigt mycket tur. Jag tror inte heller att det är någon mening. Jag tror inte heller att det är så här Gud eller ödet eller något sånt som har bestämt att de i Sverige är så duktiga så de ska få lunch. Och de ska få middag dessutom sen. Jag tror att det är liksom... Och de där borta ska inte få något. Nej, precis, för att de har varit elaka eller för att de har varit oskickliga någonting. Eller lata någonting. Det tror jag inte riktigt att det är så. Nej, men hur tror du Gud tänker då? För du tror ju på Gud. Jag tror att Gud kämpar väldigt mycket. Jag tror på en kämpande Gud. Dessutom tror jag inte alltid på Gud, för jag blir så trött på honom ibland för att han är så dålig.
Svag. I alla fall inte... Han har i alla fall inte kontroll över läget. Att vara hemma med barn är en politisk handling, har du sagt. Har jag sagt det? Ja. De har ju kollat med försäkringskassan och sånt, så har nog en del pappadagar kvar att ta ut. Men däremot har jag är väldigt välgynnad på det sättet att jag är ju hemma väldigt mycket av mig själv. Jag arbetar ju väldigt mycket hemma. Och mitt arbete består ju väldigt mycket av att göra ingenting annat än att sitta på golvet och bygga med Lego eller någonting sånt. Så att det är ju lite så... Alltså jag känner mig så privilegierad på det sättet att jag kan inte riktigt liksom sitta och döma ut någon som inte har det som jag har det, för att jag kan vara ledig så mycket, mycket mer än en sjuksköterska kan. Jag är å andra sidan borta så här en månad vartannat år är jag helt borta. Och sen får jag betala priset för det när jag kommer hem och mina barn hatar mig. Vad gör de då? När de säger att de vill ha en annan pappa och de ska hugga huvudet av mig och sånt. Nej, det säger de. Nej, men man känner att man får... Fast det är någonting som jag tycker... Jag kan ändå säga att jag tycker att man känner väldigt mycket att när man är borta från sina barn så får man kämpa för att komma tillbaka. Mm. Och det är väldigt synd om pappor som inte är med sina barn, för de får kämpa väldigt mycket. Och då duger det inte att komma hem och så här och köpa någon present eller något sånt. Liksom. Utan det handlar om förtroende. Liksom. Din hustru som är serietecknare och... Hon sa någon gång något sånt här provokativt att jag blir hellre försörjd av min man än fnaskar på någon reklambyrå. Mm. Nu är ju inte min fru det minsta hemmafru, men även om hon skulle ha varit hemmafru så tycker jag att det är mycket mer försvarbart än att jobba på en reklambyrå. För människor som jobbar på reklambyrå tillhör ju den här jordens avskum. Men du försörjer ju din fru, ser du något ideologiskt dilemma med det? Nej, jag delar gärna med mig. Jag delar gärna med mig till andra människor också. Men den dagen som du faller för någon tjusig huvudrollsinnehavarinna i en av dina filmer och lämnar henne. Ja. Men den dagen kommer inte. Nej, men det har ju varit en av grundbultarna inom feminismen, det här att en kvinna ska stå på egna ben ekonomiskt, för annars blir hon beroende av sin man Men hon står också ekonomiskt på egna ben, för hon äger hälften av allt som jag äger. Så hon äger hälften av mina filmer och så också. Då var inte det något problem. Nej. Men du började i alla fall att skriva och debuterade som 17-åring. Mm. Och blev uppmärksammad och fick bra recensioner. Nej, det där är nog en sån myt. Jag tror jag fick ganska blandade recensioner. Ja, men du fick ett antal bra. Jag har läst rätt många som var bra. Ja. Men hur var det då? Jag menar, 17 år och poet. I Malmö måste du ändå ha varit lite sådär stjärna på den himlen. Nej, absolut inte. Det tror jag inte. Nej, det tror jag inte jag upplevde att jag var. Vad tyckte du att du var då? Jag tror att jag upplevde snart tvärtom, att jag blev väldigt förvånad över att världen inte stannade när jag gav ut min första bok. Att det liksom var så att folk fortfarande gick på gatorna som om ingenting hade hänt. Att det var sådär liksom att de var sådär... Bussarna fortsatte att gå och sånt. Jag tror att liksom, allting skulle stanna upp. Men det gjorde det inte. Så du var tvungen att skriva en bok till? Kanske därför jag var tvungen att gå och göra film sen för att få lite mer uppmärksamhet. Jag tror ungefär att det skulle bli som... Jag tror att när jag skrev min första diktsamling så tror jag ungefär att det skulle bli som med fucking Åmål och när jag var på den här Guldbaggegalan och folk jagade mig. Så tror jag ungefär att det skulle bli. Så nu ska jag passa på att göra några personliga vendettor. Fy Harry Schein. Det du gjorde igår på flygplanet var fult, dumt. Man ska vara snäll mot barn, man ska inte vara elak mot barn. Okej? Okay? Då var jag fortfarande så naiv att jag uppfattade som att jag gick upp på den där scenen och så var det någon som buade eller något sånt där. Och då så räckte jag fingret åt dem och sen så snackade jag lite med dem och sa vad jag tyckte om det ena och det andra och sånt. Och hade inte lärt mig att förstå att det skulle visas i tv liksom. Och att det skulle uppfattas på ett annat sätt hemma i folks tv-apparater än vad det uppfattades där. Så det är min andra åsikt här ikväll. Man ska inte äta kött. Men jag är ju en barnslig person. Så jag gör inte det som folk vill att jag ska göra. Men jag ångrar inte att jag gjorde som jag gjorde, fast jag tycker det var väldigt barnsligt av mig. Jag tycker inte det var så väl
gjort. Och jag hade nog kunnat göra det på något bättre sätt om jag hade tänkt efter. Men om jag hade tänkt efter så hade jag inte varit den som jag är. För att jag är inte sån. Det var ju tyvärr så att jag hade med mig dina första böcker hem, men du kastade undan dem. Nej, men vi hoppar över dem. Jag har gett ut ett urval av mina... Ja, men det var bara en liten speciell grej som jag ville ta upp där. En liten... När jag fick se den här nu igen, då slog det mig hur lik den här bilden är, den här Anna Nicole Smith underklädesreklamen, du vet, som de brukar riva ner och som väcker sån himla rabalder. Mm. Men när den satt på din diktsamling, vad fick du för reaktioner då? Mm. Ja, det är en väldigt dålig diktsamling förutom några enstaka delar, men jag kan väl säga så här att att omslaget ser ut på det här sättet och att boken heter som den heter är väl snarare ett utslag av att jag vid den tidpunkten försökte skriva så dåligt som möjligt. Jag hade någon slags förutsats att jag skulle skriva skräp på något sätt. Mm-hmm. Vad tycker du om den här bilden själv då? Vad tycker du om den? Nu ser jag att det var en diktsamling efter. Mm. Nej, men så här är det faktiskt nog tyvärr med mig, att jag är inte så bra poet. Jag skulle nog helst vilja vara poet eller någonting annat, men jag är inte så bra på det. Jag ska ge bort alla mina pengar. Nej, jag ska behålla dem. Nej, jag vet inte. Jag vet inte om jag tycker om mig själv. Idag vill jag krossa kapitalismen, men igår köpte jag en hudkräm till min fru som kostade 1300 kronor. Igår pratade jag om maktkoncentrationen inom medievärlden, men idag ger jag ut den här boken på ett Bonnier-ägt förlag. Fuck off, Bonnier. Fuck off, Madison, din jävla Mercedes-marxist. Vad tycker du om det? Det var ganska banalt formulerat, tycker jag. Det var inte så bra skrivet, tycker jag. Jag tycker det visar dilemmat mellan att vara väldigt radikal och samtidigt vara väldigt privilegierad och ha liksom mycket pengar. Och... Mm. Hur hanterar du det? Ja, men jag vet inte om det är något som man hanterar överhuvudtaget. Det är väl något som man bara får acceptera att det är på det sättet. Ja, men jag menar, du kan ju ändå välja vad du gör med dina pengar. Jag menar, många människor som får mycket pengar, de byter också åsikter och blir lite borgerligare och börjar plötsligt tycka att men det är nog väldigt höga skatter här i alla fall. Va? Och det är väl väldigt mycket. Har du gjort det? Nej. Snart tvärtom, tror jag. Men jag tror att det är ganska mycket av min drivkraft i livet är dåligt samvete. Så jag tror att ju mer... Så egentligen så kanske det är så att ju mer pengar... Jag ska kanske tjäna jättemycket pengar. Så ju mer pengar jag tjänar, desto mer revolutionär blir jag. Det känns på något sätt som om du har blivit mycket mer... tuffare i din politiska inställning än vad du har varit tidigare. Stämmer det? Men jag har nog trott på samförstånd tidigare. Jag har nog trott på att det skulle finnas någon liksom möjlighet att man skulle kunna enas och komma överens och liksom säga så, men om vi bara allihop tillsammans snackar lite grann om saken så kommer nog allting att bli bättre. Jag tror inte att det är så. Men du har i alla fall gått från en mer samförståndspolitisk syn till vad då? Till nazism. Nej, vad ska jag? Nej, jag vet inte vad jag har gått till. Jag vet inte heller om jag har gått någonstans på det sättet. Fast jag kommer ihåg att jag träffade en gång. Så träffade Lars von Triers producent som också är med på mina filmer. Han musikare nu? Ja, Peter Rolbeck Jensen. Så sa han att... Och så var det när jag hade varit i något... Det var när jag hade varit på tv och... betett mig illa eller någonting sånt. Och så sa han, ja, Lukas, det går snart över. Lars var också så att de hatade honom i Danmark, men nu får han gå och dricka te med drottningen och sånt. Du blir också snäll efter ett tag. Och så kom jag inte tänkt så här, men det ska aldrig bli, jag ska aldrig dricka te med drottningen. Min nästa film ska handla om drottning Silvia. Jaså? Mm. Och hennes nazistiska pappa. Mm. En dokumentärfilm? En spelfilm. Hur långt har du kommit med den nu? Långt. Inte jättelångt. Du skrev en pjäs till Dramaten som skulle sättas upp här relativt nyligen. Men som... Varför blev den refuserad? Ja, det var så att... Elverket, som är någon slags underavdelning till Dramaten, bad mig skriva en pjäs. Vi har haft lite kontakt tidigare och så skrev jag en pjäs till dem. De tyckte att den var bra.
och intressant. Och de vill gärna spela den nu i höst. Men på något sätt så var det som att den väckte ont blod på Dramaten och att därför ville deras, alltså den allra högsta chefen, han som är chef för hela Dramaten, Staffan Waldemar, hon läser den och då sa han att den fick absolut inte spelas på Dramaten. Och vad angav han för skäl? Att den vidrörde ett sår som ännu var allt för öppet. Och vilket sår var det? Anna Lind. Kan det ha legat någonting i hans... Ja, det gjorde det. Men jag menar nog att teatern eller alla konstform bör syssla med sår som är öppna. Man ska nog akta sig för att syssla med sår som redan har hunnit stänga sig och läka och bli är. Och då är det lite för sent. Liksom. Jag tror man ska syssla med ganska mycket med sår, tyvärr. Är det det du gör, tycker du? Ägnar dig åt att öppna sår? Ja, jag känner att jag väldigt mycket petar i saker. Mm. Vet du vad jag tänkte här? Nej. Att jag tar och filmar dig lite när du sminkar dig. Jag vill fråga er två. Är ni kåta? Ja, jag är kåt i alla fall. Men jag känner mig för knäna sen hela lägenheten. Ni har ett jävla skjuta i huvudet! Jag tycker på sätt och vis att jag har gjort mig skyldig till ett... att jag har gått för långt med den här filmen. Men att jag var tvungen att göra det. Varför då? Därför att jag tycker att det finns vissa saker som man, om man ska skildra dem... Det finns vissa fenomen som är svåra att skildra utan att bli en del av fenomenet. Exempelvis sexualiseringen av samhället och av det offentliga rummet. Det är något som är svårt att skildra utan att själv bli sexualiserande. Jag tycker att min film är alldeles för sexualiserad. Det finns saker i den som jag skulle verkligen önska att jag inte hade filmat. Eller alltså i bemärkelsen inte att det var något jobbigt att filma dem. Eller i bemärkelsen att jag skulle önska att det här inte behövde visas fram. Och jag menar också liksom att filmen på något sätt är som... inte som en, bara som en diagnos över någonting. Utan att den i sig själv också är ett symptom. Att den liksom är ett problem att den här filmen finns. Och att jag skulle önska att... mina barn växte upp i en värld där den här filmen inte fanns. Liksom. Och varför såg du dig tvingad att göra den där? Därför att jag känner mig tvingad att göra det därför att den berättar om någonting som faktiskt är så pågående. Därför att den faktiskt, jag skulle ljuga som författare eller filmregissör om jag inte berättade om det. Jag skulle liksom inte göra verkligheten rättvis om jag inte berättade om de här sakerna. Ett problem som jag vet som jag kommer att få, som kommer att vara ett moraliskt och på alla andra sätt ett problem för mig, det är att jag kommer att ha väldigt svårt när den här filmen släpps på video eller DVD eller om den ska visas i TV och sånt, för det tycker jag egentligen inte att den ska kanske. Därför att jag tänker att då når den ut på ett sånt sätt att man ser den här filmen i ett, på att det är fel människor som ser den, och man ser den på ett alldeles för oskyddat sätt. Du menar till exempel barn och... Oj då har du verkligen problem. Vad kan du göra åt det? Ja, alltså jag har tidigare haft någon idé om att man inte skulle släppa dem på video och DVD, men det är inte jag som riktigt bara bestämmer det själv. Men alltså jag säger bara så här, det kommer vara ett problem. Det kommer vara ett problem. Jag tyckte till exempel inte om, ärligt talat, att det stod så där. Fast det var inte så, jag tog någon strid om det, men det finns några affisch där det stod så här. Kukåmål och sånt, att det stod det på fucking Åmål-affischen och att det är satt upp i tunnelbanan och sånt. Varför måste vi bo i fucking jävla Kukåmål? Mm. Varför inte då? Jag tycker inte man ska smutsa ner offentliga rum med könsord och sådana saker. Åtminstone inte om man kommer som liksom någon som lägger sig... Alltså jag tycker att det är inte mindre hemskt om någon har skrivit det någonstans. För då står det på ett ställe. Men om man kommer och lägger sig som någon slags smet över en hel tunnelbana, så står det kuk i hela tunnelbanan. Tycker jag känns otrevligt. Vad har du lärt dig av Mikael Persbrandt? Av Mikael Persbrandt? Vad har jag lärt mig av Mikael Persbrandt? Det jag syftade på att jag hade lärt dig av honom, att man ibland ska säga skärp dig. Ja! Hon sa det någonstans i någon intervju att det var hans motto. Det tycker jag var ett bra motto. Behöver du ofta skärpa dig? Ja, absolut. På vilket sätt? Varför behöver du skärpa dig? Jag kan vara rätt grinig typ, eller så kan vara rätt
ja men liksom så självupptagen eller lite opraktiskt lagd, att jag liksom är så att jag lite lat eller någonting. Massor med saker. Så det måste man säga till sig själv. Det är jättebra att säga till sig själv ibland. Att man ska skärpa sig. Det är skönare också om man säger det till sig själv. om det är någon annan som säger det till en, då är det lite jobbigare. Jag har sällan intervjuat någon som har varit så... Alltså det har verkligen känts som att du ibland lider. Och du ville veta hur vi skulle prata om i förväg. Och du kastar undan böckerna som jag tänkte tala om. Och du säger, och det där får du inte ha med. Nej, men det är väldigt viktigt. Dels det att vi lever som sagt i en tid där allting ska pratas om. Det är inte bra. Man ska inte prata om allting. Man ska få uppleva saker också. Det är den ena saken. Det är därför jag känner skeptisk mot att prata om filmer och sånt ibland. Liksom. För att jag tycker att det liksom lägger sig över på något sätt. Jag är livrädd, inte över den här intervjun nu. Jag tycker inte det här är obehagligt. Men däremot är jag livrädd över att det ska komma i tv och att det ska leda till en massa människor som sitter och tittar på det programmet och sen tar med sig det programmet in i biosalongen och sitter. Så sitter de och tänker sig att det är han som var med i tv som har gjort den här. Och att det ska, på något sätt ska lägga sig över filmen, det tycker jag är väldigt obehagligt. Och varför ger du en intervju då? Nej, det är väldigt ambivalent, för ibland så känner man att man vill ha någonting litet att säga, fast det är inte så mycket. Men den andra saken är förstås det som alla redan vet och som jag inte är det minsta unik när jag säger nu, nämligen det att liksom människors privatliv har gjorts så himla offentligt och att det är inte så bra varken för mänskligheten eller för den enskilda individen. Varför inte du? För att jag tror att man... Jag tror att vissa saker är heliga och bör hållas heliga och hemliga. Då har jag faktiskt bara en lite småjobbig grej kvar. Mm. Och det är att jag har ju en sån här gimmick i mina program att folk hoppar efteråt. Okej. Okay. Kan du tänka dig det? Nej. Jobbig. Jag är ledsen, jag vet inte, jag kanske skulle inte ha varit med på den intervjun. Fast några saker har jag väl sagt ändå. Har inte det? Tack så jättemycket. Tack. Tack själv. We look so good, we look so good, we look so good.